Hej och välkomna! Tänk vad ett litet virus kan ställa till det. Hur snabbt våran tillvaro förändrades och mycket handlar om att avstå saker och begränsa sig. Vilken tur att det finns de som har idéer och hittar på lösningar. Som det här till exempel, att vi kan träffas så här istället för på riktigt ute i verkliga livet. Vi som är här idag är Karin Åkerlind, som är teckenspråk- och dövblindtolk. Och jag heter Björn Larsson och har turnerat under ett antal år i Norden med sånger och berättelser. Ibland tillsammans med Karin, ibland själv och ibland med några andra kollegor. Och jag har gjort en CD som står här borta hos förre statsminister Branting. Och vill ni veta mer vad vi och jag håller på med, så kan ni titta på hemsidan sen. Den heter musikresan.se och det kommer att finnas med i eftertexterna sen till videon. Ja, äldreboenden och äldreomsorg har ju varit mycket i fokus sista tiden. Så vi tänkte börja där. Eller ja, vi börjar egentligen långt tillbaka när Cornelis Vreeswijk skrev en sång om en liten kille som var på kollo. Barnkoloni. Och där träffade han en massa nya kompisar och hittade på saker. Och det är ju en gammal låt, så det är länge sedan, och han har blivit vuxen och pensionär. Så det sista här så har han flyttat in på ett äldreboende. Och på samma avdelning bor hans gamla kompis Tage, som han träffade ut på kolonin. Och det händer saker, så nu får han lust att skriva hem till sina barn. Så nu blir det alltså ett brev från äldrevården. Tjejen. Tjena grabben, här är brev från gamle stabben. Det är fint på äldrevården, vi bor 48 pers i korridoren. Här är 90, ingen ålder. Här bor folk som slogs viss ålder. Ska man impa här på grannen, då får man alltså ut som bokstensmannen. Jag blir vårdad av en syster vid namn Torbjörn. Han är dyster, han har huvudet fullt med griller, men blir glad när han får smaka mina piller. Han fick gå, för här ska sparas. Det kostar att förvaras. Så när chefen fick sin dator var hon tvungna att försälja min rollator. Men det blev lyxigt i mitt tycke. Han får ligga väldigt mycket. Blir det långt tråkigt på dagen, vända mig och lägga mig på magen. I mitt dagrum finns det serier. I mitt magrum finns bakterier som har kommit via maten och som dessförinnan kom ifrån kamraten. Grannen Tage, han blev som galen. Han förväxlade journalen. Han inte kände smaken när hon satte nya lösgommen i baken. Honom ska de operera. Ja, nu vet jag inget mera. Hälsa barnen att inne i en blir det aldrig mera som på kolonien. Hälsa barnen att inne i en känns det aldrig mera som på kolonien. Det var Cornelis Vreeswijk med en omarbetad text av Claes Wideborn. Cornelis är en av våra stora
textförfattare, kompositörer och artister. Och vi tänkte vi skulle ta en av de andra stora också som faktiskt gick bort här tidigare i år innan allt det här med corona drog igång. Han heter Ola Magnell. Och den sången vi har valt att ta med från honom heter Blues för Amadeus. Och den Amadeus vi syftar på här, alltså tonsättaren Wolfgang Amadeus Mozart. Mellan varven föds ett sant geni som får intellekt och fantasi och som lyckas komma till sin rätt fast han kanske har ett udda sätt. Att Amadeus var briljant råder föga tvivel om, lika fullt förblev han fattig till dödens ängel kom. Och support kan det stora lyftet bli för svårt. Och att Ludwig Wittgenstein var rik stämmer väl på ett sätt med logik, men hela sin förmögenhet gav han faktiskt bort sen han kommit hem från kriget i en fångtransport. Och utan mammas joller och beröm hade Sigmund inte tytt någon dröm. Utan kärlek ingen självrespekt, utan tillit blir den bästa knäckt. Han är galen, säger man, en synnerlig figur, och till sist går grabben under. Vilken himla tur. Vem i världen mitt i livets strid har en vän som ger sin vän sin tid? Vem vågar hävda det han vet är sant? Vem vågar vägra ge sin själ i pant? Sin själ i pant. Mellan varven dör ett sant geni av en överdos melankoli. Kanske söp han bort en skör talang utan att vi såg ett sammanhang. Amadeus gjorde klassiker, han dog i svart misär, men en liten flik av himlen har han lämnat här. Amadeus gjorde klassiker, han dog i svart misär, en liten flik av himlen har han lämnat här. Tack så mycket. Nu hör inte ni det här, men Albin som filmar oss har sagt att han kan inte hålla på att applådera så här, för det stör inspelningen. Men nu har han fått lära sig hur man kan applådera i sammanhang där döva brukar vara med som inte hör. Karin, du kan väl visa hur man gör för de som inte vet. Så jättehärligt, vi får applåder här fast ni som är med och tittar, ni ser inte och märker ingenting. Yes, nu ska det bli några låtar som handlar om relationer. Och i dessa coronatider visar det sig väldigt tydligt att vi behöver träffas och vara med varandra. Men
Det är inte alltid lätt att hitta folk som man trivs ihop med. Och än mindre hitta någon som man trivs så mycket med som man vill dela livet med dem. Och sen kan det ju också vara så att även om man hittar den där personen så kan det finnas andra saker som ställer till det. Först träffade jag Marie-Louise och jösses vad jag blev kär. Vi tänkte väl han förlov oss, men min pappa sa tyvärr: håll fingrarna från en dam med son och sky henne som pest. För du och hon har samma far och då blir det incest. Sen träffade jag Linnea, vi prasslade en tid. Sen kunde det inte hjälpas, men Linnea blev gravid. När hennes mor fick se min far så strömde hon upp en tjut. Linnea var min syster, så fick vi göra slut. Anita och Karina, Britt, Louise och Siv. Ja, 100 andra damer fick jag stryka ut mitt liv. För pappa kände deras mor och sa det till direkt: nej, den kan du inte gifta dig med, för ni är faktiskt släkt. Förstår ni nu, medborgare, att jag blev ganska sned. Varenda dam i våran by var jag besläktad med. Mitt sexualliv krånglade till askan blev min glöd. Jag gick till min mamma, jag, och klagade min nöd. Min kära son, sa mamma då ut i all enkelhet: din pappa är en riktig bomb som alla människor vet. Och alla dessa damer är han säkert upphov till. Men han är inte far till dig, så gift dig med vem du vill. Tack så mycket. Incestvisa utav Cornelis Vrees, fick jag skriva den svenska varianten här. Vi ska hänga kvar här nu. Nästa låt handlar också om en man som har träffat en kvinna som han är väldigt förtjust i. Och de får gifta sig. Det är inga problem, utan det är sen som det blir lite rörigt. Och ursprunget till den här sången är en berättelse av författaren Mark Twain, som ville bevisa att det faktiskt var möjligt, det som den här sången handlar om. För många, många år sedan, jag var bara 23, så träffade jag en änka som jag giftade mig med. Hon har en vuxen dotter som säger far till mig. Min pappa blev förälskad innan snart de gifte sig. Min far blev min svärson, allt blev så konstigt nu. Min dotter blev min mamma, för hon är ju pappas fru. Allt blev efter värre, förändringen var snabb, för snart så var jag fader till en pigg och vaken grabb. Min lilla älskling blev nu plötsligt svåger till min far, och samtidigt min morbror, den lille gossen var. Han är min lille morbror, för han är också bror till änkans vuxna dotter, som ju liksom är min mor. Jag är morfar till mig själv. Morfar till mig själv. Ja, det låter så skumt och det är ganska dumt, men jag är morfar till mig själv. Min styvmor fick en gosse som tänder till och från. Han blev nu mitt barnbarn, för han är min dotters son. Min fru är mammans moder, och det gör mig ganska sned. Fast hon är min hustru, hon är min mormor med. Om hon är min mormor och barnbarnet är jag, så frågar jag mig ängsligt om samlag är något bra. Jag borde gå och dränka mig i första bästa älv, för som make till min mormor är jag morfar till mig själv. Jag är morfar till mig själv. Ja, det låter så skumt och det är ganska dumt, men jag är morfar till mig själv.
Ja, den svenska texten var skriven av Hasse Alfredsson, ena halvan i radarparet Hass och Tag. Nu ska vi ta en låt som kommer ifrån Finland från början. Efter andra världskriget så slog det igenom en kille där som blev mycket populär, och han turnerade runt i flera decennier sedan med sina egna andra sånger. Han heter Tapio Rautavaara. Det var en stor, stadig, reslig kar med karisma och utstrålning, så man specialskrev hjälteroller åt honom också, så han var med i ett antal filmer. Och utöver det var han en duktig idrottsman, så han var med i olympiska spelen i London 1948. De gick på sommaren där, och när vi har publik framför oss så brukar jag be publiken gissa vilken gren han är med och tävlar i. En stor, stadig finne som tävlar i friidrott. Och man kan ju säga att svaren skiljer lite, men de håller sig inom en viss nisch. Stöta kula är det några som föreslår. Kasta slägga. Eller kasta diskus. Kasta spjut. Någon har till och med föreslagit knivkastning. Så folk verkar vara överens om att finnar är bra på att kasta bort saker. Och Tapio, han var med och tävlade i spjut. Och natten innan tävlingen så hade det regnat mycket. Ni vet hur det kan vara i England. Och tävlingen gick tidigt på förmiddagen. Så när de kom ut där och det var fortfarande lite duggregn i luften, så såg Tapio att den här ansatsbanan där man springer och tar fart och får kraft innan man kastar spjutet, den var redan ganska lerig och kladdig. Så han insåg att ska man prestera något bra här, då får man göra det i början av tävlingen. Så med sitt första kast svingade han iväg spjutet 69 meter och 77 centimeter. Hur gick det, tror ni? Han tog upp den. Så textförfattare, kompositör, artist, filmhjälte och olympisk guldmedaljör. En sån man måste ju hyllas. Och när vi är tillbaka i Cornelis Vrees, vi kan göra en skiva med svenska texter och översatte några av Tapios mest populära sånger från hans repertoar. Och den heter En spjutkastares visor. Och från den kommer den här som heter Luffaren och katten. Visslande på vägen någonstans. Det är mörkt och det är natt. Vår herre, ingen annan, vet resmålet hans. Och med sig har han en svart katt. Och visst är luffan munter, men kyla känns på. Han längtar till en spiselell i hemmets lugna vrå. En luffare går visslande på väg någonstans. Och det är mörkt och det är natt. Se, här in i skogen med dörren halv på glänt. En stuga där just ingen bor. En tillflyktsort för natten, så som från himlen sänd. Och luffars tacksamhet är stor. Så visslar han på katten, men katten, han försvann. Luffaren är frusen, så lika glad är han. För katter har ju nio liv och klarar sig nog. Allt i den kalla svarta skog. Om man ser på maken, i spisen finns glöd. Han sätter sig helt tätt inpå. Men blåser jag på elden, så är den elden död. Den får väl duga bra ändå. Han värmer sina händer, han tänker allt väl. Angenäma tankar fyller hans själ. Han somnar och han vaknar, han fryser som en hund. Allt i den bleka morgonstund. I askan har katten tillbringat sin natt. I denna spis fanns aldrig glöd. Det som i mörkret glödde var ögat på en katt. Men elden, den var kall och död. Men luffaren är lika glad, grubbel blir man matt. Han visslar på en visa och går med sin katt. Vår herre, ingen annan vet vart hans kosa står. En luffare är ute och går. Thank you.
ska jag ta och byta is här. Fick vi med ett bra ljud. Så. Ja, tiden går fort när man har skoj. Det börjar bli dags för oss att tänka på att runda av här. Så nu ska det bli en sång med text av Gustaf Fröding, den värmländska poeten. Man hör inte så mycket av hans texter idag, men kanske inte så konstigt. Han har ju varit död över 100 år så. Men för ett antal år sedan så gjorde gruppen Mando Diao ett album med nya tonsättningar till Frödings dikter. Och en av dem där blev väldigt populär och spelades mycket på, i olika sammanhang och var med i reklamfilm bland annat. Den heter Strövtåg i hembygden. Och med den vill vi tacka för oss att ni har tagit tid att titta och lyssna. Och kanske när de här tiderna har förändrats så ses vi någonstans igen ute i verkliga livet. Kom gärna fram och ta kontakt så kan vi ju språkas en stund. Står min hembygd och hälsar mig glad. Var mig hälsa, men var är din faders gård? Det är tomt bakom lönnarnas drag. Det är tomt, det är bränt, det är härjat och kalt. Där den låg ligger berghällen bar. Men däröver går minnet med vindens svar. Och det minnet är allt som är kvar. Och det är som jag såg en gavel stå vid. Och ett fönster stå öppet där i. Som piano det gör. Och en munter bit av en visa med käck melodi. Och det är som jag hörde min faders röst när han ännu var lycklig och ung. Innan sången blev tyst i hans dödssjuka bröst och hans levnad blev sorgsen och tung. Det är tomt, det är bränt, jag vill lägga mig ner in vid sjön för att höra hans tal. Om det gamla som flytt medan tiden led. Om det gamla i Alsterns dal. Och sitt sorgsna och sårlande svar han slår. Men så svagt som det blott vore drömt. Det är kastat för vind sedan 20 år. Det är dött och begravet och glömt. Där du kära gestalter och syner minns. Där står tomheten öde och kal. Och min eviga vaggsång är allt som finns av det gamla i Alsterns dal.
måste ju få med en sann historia ifrån bygden här också. När jag var liten, jag uppvuxen i ett samhälle som heter Hova. Då fanns det en gubbe där som man kallar för Fido. Han hade en sjukdom som gjorde att hans delar av hans skelett fortsatte växa även när han var vuxen. Så han hade kraftig underkäke och var kraftigare över ögonbrynen. Så han såg ganska älsken och arg ut. Han såg ganska ilsken och arg ut, så vi unga var lite rädda för honom. Och nu var inte Fido känd för att vara vare sig arg eller ilsken av sig på något sätt eller farlig, utan det han var mest känd för, det var att han var väldigt långsam. Och under en period så körde han taxi. Och det där ställde ju alltid till det, men det visste ju alla då att skulle man boka Fido fick man göra det i god tid. Och vid ett tillfälle ska en av fruarna på gårdarna utanför Hova med tåget. Och såg ju till att Fido skulle komma i god tid. Och det här var på sommaren och på gårdarna de passerade höll de på ut på gärderna. Så Fido han körde ju extra långsamt för att hinna se allting. Så när han kom fram så var det inte alls gott om tid. Så han fick sig en rejäl utskällning. Och så lastade han väl in tanten och packningen och så började de åka in mot Hova igen. Lugnt och långsamt. Och hon var på honom ideligen. Han får öka farten nu så jag inte kommer för sent. Ja, det ska allt gå bra, sa Fido. Och så där höll de på. Och när de kom så långt så de såg Hova kyrka, då sa hon till henne att nu får han öka farten, annars missar jag tåget. Så tog det en stund och så tittade Fido på henne i bakspegeln så sa han, det är sant, det var med mycket det. Ständig oro för stort och smått. Jag blev allt mera en igelkott. Gott folk som klampar min väg förbi viskar ofta om hysteri. Några talar om stämning, det moderna om hämning. Gott folk må prata vad helst de vill, mig kryper ingen för nära till.